questo gran sapore un po' più avanti della sinistra, la metterà più fila, tre fila. Thank you.
Vad sa du? Det går nog vägen. Ja, förhoppningsvis. Jag vet faktiskt inte, jag såg lite... Jag tyckte det såg ut, och Jonna såg lite extra glad ut. Vi får se sen om hon säger efter matchen. Men det var bara väldigt nära, i vilket fall som jag såg det. Det var ju riktigt moment 2-2 där. Ja, Emma ska spela för att hon ska åka. Lycka till! Ja, ha det bra. Samma.